största risken med att åka till Alperna. Det är lavinfaran. Varför får vandrande pinnar inte vara med i OS? Det blir för många grenar. Men nu har man ju tappat det helt. Nu kommer det inte gå. Vilket land har det billigaste köttet? Korea. Jättekul. Varför fick inte björnen komma in? Han hade inget ID-kort.